kvar på Tärnsö bryggan så gör detta möjligt med alla här idag. Även från Tärnsö Båstad. Ja. Fylla in att vi är alltså 6 stycken representanter från Tärnsö Båstad. Och vi är för att stötta Tärnsö bryggan i ångestoppet 2016. Vi har haft tur med vädret. Det var på min års att det skulle bli lite regn. Men det blev jättebra sol. Men nu är det bara att ladda batterierna och springa eller gå eller flyta eller rulla runt. 230 meter. Tillsammans är vi ett klubbhus som arbetar efter den arbetsriktade dagen. För att stärka vår psykiska hälsa och se människan som de unika individer som verkligen är. Bryggan, Tärnsö Bryggan, fokuserar på det friska och med många olika arbetsuppgifter i huset och utanför huset. Ingen dag eller andra liv. Det finns otroligt mycket kunskap i detta hus och tillsammans med handledare så bygger vi broar till vårt välmående. Vi finns bakom rådhuset på Norra Strandgatan 8. Med detta ångestloppet vill vi motarbeta alla fördomar som finns när man tänker på psykisk ohälsa. Vi visar världen att vi existerar och faktiskt finns här för alla som behöver hjälp att vända på negationer och få nya vägar att förändra sitt liv. Just i år är det 103 år sedan Lis Asklund föddes och det var hon som tog hit fotöringsmodellen till Sverige. Loppet idag är 209 meter och är världens kortaste stadslopp. När ni kommer i mål, som är vid Tärnsö Bryggan, så bjuder vi på lite käk och fika. Nu tänkte jag dela en liten dikt till er med idag. Detta ångestlopp är en stor trygghet. Här kan jag utveckla förmågor och få bort ångest. Öppna nya dörrar. Tärnsö Bryggan gör detta möjligt. Känsligheten är kärnan i samhället. Jag berörs när ångest möter det dagliga livet. Bryggan har väckt mina känslor och verkligheten. Välkomna! Nu springer vi bort dessa fördomar. Och nu tycker jag att vi räknar ner från 10 till 0. Och så springer vi alla tillsammans bort till bryggan. Då kör vi! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3,